Redan i slutet av 1100-talet eller i början av 1200-talet fanns här en liten kyrka av gråsten. Denna kyrka byggdes ut första gången i slutet av 1600-talet och ytterligare några tillbyggnader gjordes innan kyrkan kom att se ut som den gör idag. Årtalet 1799 som står över västra ingången anger det år då kyrkan i Asarum fick sin korsarm och 1868 uppfördes sakristian efter förebild från Carl Gustavs kyrka i Karlshamn. 1911 genomfördes en omfattande renovering efter ritningar av arkitekt Axel Lindgren och året efter fick Asarums kyrka som första kyrka i landet elektricitet indragen. Kyrkan har istället för torn en klockstapel som står på en höjd öster om kyrkan. Predikstolen med baldakin är från 1870-talet, försedd med emblem i form av bland annat kalken, hoppets ankare och lagens tavlor, utförd av orgelbyggare Karl August Johansson från Broaryd. Han har även snickrat ihop orgelfasaden som ritades av arkitekt Otto August Mankell. Kyrkans orgel är dock byggd 1978 av Olof Hammarberg i Göteborg. Kyrkans dopfunt i trä är från 1876, och även här har Carl August Johansson i Broaryd varit verksam. Det tillhörande dopfatet skänktes av kyrkoherde Fritz Witzell och har enligt en inskrift en gång tillhört ”den rövade grekiska kyrkoskatten”. En äldre dopfunt i kalksten och granit från senare delen av 1200-talet står i västra delen av kyrkan. Gravstenarna i gångarna lades dit 1829 och markerar inte några gravplatser. Dock sägs sedan 1791 en fru Elisabeth Krak vila under kyrkans golv. Detta ska vara under den ljuskrona som hänger mellan koret och mittskeppet. Lasmålningarna i norra och södra korsharmarnas fönster mot öster är formgivna 1936 av konstnärinnan Agda Österberg, som är utgångspunkt från Varnhem i Västergötland under åren framförallt skapat textilier till otaliga kyrkor och offentliga miljöer. Den nuvarande altartavlan föreställer Jesu korsfästelse och målades 1866 av konstnären Bengt Nordenberg som var verksam i Düsseldorf men född och uppvuxen här i trakten. Han hade en tavla av den klassiska nederländska målaren Rubens som förelaga. Den tidigare altartavlan som numera hänger till höger i koret, föreställande Kristi himmelsfärd målades 1813 av Per Hörberg. Han föddes som fattig soldatson i södra Småland och var i grunden självlärd som målare men fick i vuxen ålder möjlighet att studera vid Konstakademin i Stockholm. Vi ser honom här avbildad av konstnären Bengt Nordenberg. Och sitter han här och funderar på ett motiv i en annan kyrka, den i Virestad i Småland. Målningen i Asarums kyrka, som han målade tre år före sin död, är den enda han gjorde i Blekinge men han finns representerad i över 80 kyrkor i Småland, Halland, Närke, Södermanland, Västmanland, Dalarna och framförallt i Östergötland, där han bodde under senare delen av sitt liv. Så respekterad var han att han på sin ålders höst uppbar pension, som betalades direkt ur den dåvarande kronprinsen senare kung Karl XIV Johans egen ficka.